Om man åker med en hoj på en trumma och åker den framåt, den kommer åka baklänges. Sen då? Jag vill... Gud vad dum! Usain Bolt! Oh. Helvete vad problem vi har nu! Varför borstar du tänderna nu? Jag har borstat en gång. Men ta borsta och... Sluta borsta och ta på dina jävla långa höga skor. Han funkar ju inte längre där med. Det är så där det låter när inälven har dött i kroppen. Längre. Det var ju längre tandborste. Jag är ju van med den här lilla bamsen. Han säger att han kommer ner längre nu för att han har längre tandborste. Då ska jag bygga en lång jävel åt honom så att det är slut på det. Nu har jag börjat. Larm. Nej, men du vill sätta igång maskin först. Då har du en gas där, kan du pröva gasa. Funkar den? Där har du en broms. Trycker på den, då bromsar maskinen. Men du... Men vad fan! Den här ramlade ut 18 gånger idag bara. Det är nu det är bara så här dunk i bilen. Man hör där uppe det bara smäller, så har han kört in gafflarna i sidan på den jävla Lamborghini Urus eller någonting. Men du, gör skit det där nu. Inte nu. Stäng av. Riktig böcklinginredning. Hörrni. Ni har ett intrådskäften. Jag har det på riktigt. Ja, okej. Okay. Han har truckkort. Nu är vi tillbaka i grop. Nu är vi tillbaka i gropen äntligen. Fuck Gotland och dessa jävla kalkstenar och skit. Vi håller om varandra, vi inte vill det. Släpp mig för fan. Vi har längtat efter att vara i gropen. Solen är med oss. Det är fan 15 grader och det är mitten av... Nej, jag vet inte. Skitsamma, det är november. Och idag, vem var det borta härifrån för länge? Vi visar vad vi byggde igår. Mattias gjorde ju mest, men jag var med. Ska man få utskällning då? Som vanligt. Nej då. Tjena. Jag har ju hämtat bilar ju. 6 timmar, vad tror du? 7 timmar att komma hit. Kommer du ihåg att jag ringde klockan 3, typ 4? Ja, men då var jag hemma. Ja, men det är lugnt. Idag ska jag inte ha med mig någonting, så jag bara drar. Jag sen skulle ha med papprena på bilen. Om man åker med en hoj på en trumma, åker den framåt då eller åker den bakåt liksom? Men det här bygget där som Mattias och jag drog ihop då, den kommer ju åka baklänges. Men ni tror att det ska funka? Ja, det kommer ju gå att åka på en hur den är. Gasa på då! Sen då? Fattar om det går att åka på vatten, då kommer det se fett sjukt ut. Mest idiotiska idén. Varför? Jag satte på en sån där grej idag. Ja, Mattias... Jag och Jonte tror att den flyter. Alla sitter och kollar och vi är jävla idioter, fattar ni ingenting, det flöder inte flyter. Jonte, ladda allt vad det går iväg med den här nu. Den har gått hela tiden. Ta bort. Ah, man slår ju i det där järnet. Ah! Ja, där var det. Fuck! Man kör den tekniken. Kicka sönder allting. Ja, men tack för att ni har tittat. Gilla, kommentera och... Men det är ju helt jävla sinnessjukt. Ah! Fuck vad nära. Ja, men det är ju helt sinnessjukt. Det är ju någon som inte vill att vi ska hålla på. Vi har ju
större planer. Vi ska ju kvadda en bil idag också. Vi har, ni har säkert sett ett intro. Det intro som ni precis har sett, det vet inte jag hur det ser ut. Nej. Kanske det var när jag låg livlös i en jävla spånhög. Gud vad dumt. Ska vi åka och försöka sänka den där nu redan? Gud vad kul. Jag vill kolla om den här flyter. Vi drar till Rönnmyra. Usain Bolt! Så vilken fart jag fick upp. De mätte upp mig 2008-2009 i öknen i USA. 120-130 tror jag. Som har gjort illa lite efter det, men jag var uppe i 100 på mitten någonstans. Sen hade jag ju sakta ner. Om du misskalkulerar och ja, åker springa rakt in i bilen. Ja, det har jag gjort. Det finns på film på en tv-inslag när jag gör det. Springer rätt in i en kille. Har du sett det? Fy fan! Den här flyter inte. Den väger 800 kilo. Det är väl några jävla hästar här och badar fötterna. Härifrån, över dit. Kör nu bara. Bra! Folk måste undra, vad fan är de här idioterna på med? Du la lite fart! Men den flyter ju! Den flyter väl i bak nu? Vi slår i migren där. Helvete vad problem vi har nu. Ja, hur fan får vi upp den där nu då? Det där går ju. Jo! Bra, det här har du! Du hade det där! Du, vi åker och spelar in den här Ford Mondeo-grejen så syns vi om innan mörker kommer. Fuck, balle! Nej, vilken jävla vi, helvete! Oh! Det var... vilken toppen dag! Vilka idioter! Pumpen fick i benen då. Ta man i bullen när jag kör. Grejen är så att man ska nästan vara beredd att hoppa i ifall han välter eller någonting. Ja, men jag kommer inte ta med tjocktröja, men vi fryser ju ihjäl. Nej, men då får det bli lite panik, det är lugnt. Det går ju! Åka på vattnet, det blir inga bekymmer. Skitram blir då. Håll igen här, vänta. Så drar Olle i mitt huvud. Ah, fy fan, det släppte. Alltså det funkar, men det är inte särskilt kul. Vi åker och döda en Ford Mondeo istället. Nu är vi tillbaka, nu ska den här jävla kolla Ford Mondeo där. Riktigt ful. Den ska tvärdö. SAS. Det var inte SAS, det är en jävla hobbyflygatent. Vet du vad jag tänkte göra? Nej. Vet du vad jag tänkte göra nu? Bilen startar inte, så jag måste kabla igång den. Så tänkte jag backar ut den så vi kommer åt batteriet. Nu är det slut i huvudet. Ja. Idiot! Men... vi ska hoppa med bilen, vi ska backa upp på en höbal. De riktiga plastiga jävlar. Ah! Nej. Där ja. Så ja. Nu jävlar. Han ville ju inte gå igång för han vet att det är sista turen. Hej. På GoPro. Nej. Ska vi ha med vatten? Ja, ja. She want me to lock it down, but I told her to pass the key. Det är som vanligt. Förbannade jävla biljävlar. Jag är inte arg. Du kan ha så. Du prövar hörbalen eller? Innan det är punka på överallt. Låter i bak. Men det är vindruttorkarna. Men håller på att dö? Ja, ta på dig bälte. Åh, oh, vänta, jag gör om det, Ska jag ha mer fart eller? Vad fan är det som händer? Ta ner mig! Släpp bromsen! Det konstigaste! Ja, den är ju framhjulsdriven! Men släpp bromsen bara! Det luktar... vad heter det där? Janssons frestelse, eller? Fan, det var ju sjuk! Brinner det, eller? Det är asvarmt om fötterna! Gå in och känn! Den paj... ja, det... du vet hur det blir när man var liten och hoppade från klätterställningar. Ska jag pröva igen att balansera för jag tror inte bilen går sönder av det där. Jag märkte att det kändes som att den inte skulle greppa tag. Rätt var det så bara badump, badump. Ja, det var jävligt bra sagt. Alla som håller på med domkraft och grejer. Nu backar full karet in i en höbal bara så byter ni alla fyra hjul. Ja, det är nu kör jag nog bort. Jag drog av knäskålen med. Och det tar lite lugnare då. Jag
Nej men kabla igång biljäveln igen. Snabbare! Ingen växel. Ja. Vi kanske har gjort det här nu. Det känns att gå ur den där bilen. Det känns lite halvkonstigt. Men du, det är inte vårt fel. Höbalen är inte ens rund längre. Högt vill han hoppa, säger han. Ingen långt högt. Du ska dra ur den där. Han ska ju komma från, vad heter Stora vägen? Han kommer därifrån. Den håller han järnet. Riksväg 70, järnet. 1, 2, 3. Får trycka här också lite ditåt då? Tvåan, ja. Tvåan håll då. Tryck tvåan lite grann. Det är svårt att ta kurva och hoppa. Ja, ja. Men nu har du rätt. Det här kommer gå fort. Det är rak linje, ja. Men det är frågan. Tror ni att han kommer gå framåt? Hoffa? Nej, bilen. Hoffa åker med. Ja, hur fan ska det här gå? Han kommer ju vilja hoppa bilar tills... Han vill ju veta hur långt man kan hoppa. Ja, och så länge han klarar kommer han ju aldrig vara nöjd. Förstår du? Jag kommer igen bilar bara. Skiffla på en bil. Vad får man göra? Om jag gör ett jävla sånt här målvaktskast och fångar bil. Han ska ju pröva en gång. Vad gör han? Jag vet inte. Fan vad det kan gå åt helvete om du... Ja. Ska det här hjälpa mot flygande delar? Jag vet inte. Oj, oj, oj! Spring till den, spring till den! Men det är lugnt i Olle! Ja, tror du? Båda två? Jag kunde fan inte sitta när jag kom efter. Vänta, han har kört ner. Hela den här har ju rasat. Ja, vi får köpa en ny åt. Alltså, jag trodde jag skulle nudda den. Jag kan inte vara långt ifrån. Du kommer inte ut därifrån, eller? Det kommer inte ut. Men du... Vad är det för idioti, kolla? Det är en bra bild, är det inte? Hur mår du? Jag vill bara köpa en ny jävla vägg till Bergsten. Jag tänkte bara inte han kör sönder någon container, men jag vet inte om det där var så mycket bättre. Men jag fattar inte, för du höll ju rak kurs mot den här, sen så rättade jag... Han tutar mitt i allt gjorde han då. Här någonstans tutar han bara, det här går åt helvete, vad som du vet. Men du vet... Det är ändå en bra bit kvar innan man skulle göra en hel. Ja. Den där var ju värre som man gjorde där. Var du här då? Ja. Ja. Alltså det gick inte att ha någon. Jag hade fullt på tvåan. Vet du, man har fått in finger i hjulet där. Ja, den rasar ju ner när du landar. Vad fan får du i ansiktet? Kolla. Det var grillen där bak för fan. Ja, du! Men du har slog ju huvudet i containern. Ja. Det är bra med hjälmen alltså. Är det min? Ja, det är min hjälm. Det är lugnt, jag drar en faktura. Det är inga problem. Jag tror han bara... Vad fan? Så kom han igång lite grann. Ja... Jag tänkte en helt ny. Vad sa han? Men blir så lugn efter, sa han. Men du har så jävla tur i att... Alltså, du har ju fått in en containerkant in i bilen. Ja, han satt kvar där liksom. Tänkte du inte grushögen? Du tänkte vara bättre med en fullsmockad järncontainer? Kändes fel att kasta sig in framför en bil som kommer mot ett en meter högt hopp? Jag tänkte det så här... Få in fingrarna in i liksom i fälgen nu. Då är det klart. Vad tyckte du Hoffa då, tror ni? Han mår alltid gött. Nej, ja, vi lär ju plocka ihop lite här då. Vad blir det här? 29:e bilen. Nu är det bara det här roligaste kvar att plocka ihop all skit. Ja, det är, vi har inte hoppat genom husvagnar, då blir det ju mest skit. Ja, så okay. Det här är ganska lugnt. Blir några husvagnar snart? Ja. Tycker de att hoppa genom två husvagnar? Säger de ja, då gör vi det. Vad ska de skriva då? Husvagn. Nej, men det börjar ju skitdåligt i morse. Bilar. Ska vi bara köra sönder bilar framöver? Nej, men tack för att ni har tittat som vanligt. Vi älskar ju er, det vet ni ju. Vi har ju sagt det vid det här laget. Tycker att ni borde gilla... Kommentera. Och prenumerera.
lär nog aldrig det där. Och skit ner. I'm as green as I wanna be. Cruising through the late night shifts on a jet ski, blowing out, blowing smoke out my head. It's fine. I don't even know the time. I don't really know the feel. She don't even know it's. Men fan säger nej till öl och jacuzzi, vad? Jajamän! Önskar en låt. I hear the train coming. It's rolling round the bend. On down to San Antonio. En gång till. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much love drives a man insane. You broke my wind. What a thrill. Goodness gracious, waiting for the fire. You mind.